God dagen och välkomna till ett nytt litet test som vi kör här i kursen. Vi är ju ganska, som ni har märkt, så testar vi ganska mycket grejer nytt. Och det här är väl ett led i det där. Att kanske inte skicka ut ett veckomail, utan att vi bara sätter oss ner i kursledningen så här och så snackar vi ihop oss lite och pratar lite om veckan som har varit och veckan som kommer. Och så får ni som läser kursen lyssna in på det. Och förhoppningsvis så ger det någonting. Vi sa väl det här tidigare att vi ska inte försöka tillföra någonting nytt här, så att ni behöver inte känna att ni behöver titta på den här för att ni ska få ny kunskap eller få reda på hur en forloop fungerar eller vad det kan tänkas vara, utan det här är mer praktiskt kring kursen och liksom lite hur vi tycker veckan har varit och sådär. Hur mår ni andra? Hej! Hej! Vi mår väl alldeles strålande, i alla fall jag. Ja. Jag med. Både du och jag, John, sitter ju hemma vid. Ja, jag mår inte så bra för jag sitter distans på jobbet. Nej, just det. Men det är inte många timmar kvar nu, Mats. Nej, det syns att du sitter på jobbet om du inte har... Eller har du så många programmeringsböcker i bakgrunden även hemma? Ja, det kanske. Nej, där har jag bara en Kindle. Ja, just det. Så att, ja, precis. Jag är på jobbet, men det är svårt att se för att jag måste sätta kameran rakt upp i taket för att annars syns jag inte i bild. Hörde ni, vi har ju suttit och kollat, i alla fall jag och John, Jakob också lite, och det är ju en konferens uppe i Stockholm som pågår nu, Nordic.js, som passar bra till den här kursen rent temamässigt i alla fall, eftersom det är väl den största och enda nästintill rena JavaScript-konferensen i Sverige. Vi var ju där förra året i alla fall, John och Mats och jag, och lyssnade på bland annat Douglas Crockford som var där då. Och det har varit väldigt, jag tycker nästan att det jag har lyssnat i år har varit nästan i många fall bättre än förra året, eller vad säger ni? Det har varit mycket mer konkret och tekniskt där året, tycker jag, mer fokus på det än vad det var kanske förra året. Ja, det var lite så här lite underliga teman och så där förra året, så i år har det nog varit lite mer konkret. Men jag tror att vi kanske har fiskat upp lite grejer redan som vi kan dra nytta av till kommande kurs här som följer på den här och sådär. Så att, och nu förstår jag, läser man kursen och inte hållit på med programmering tidigare, då tycker jag kanske att de här föreläsningarna på Nordic ska man nog hålla sig ifrån, för det ja, de kräver väl egentligen att man har hållit på med programmering en hel del och jobbat mycket med JavaScript kanske, men ni kan ju tänka på det till nästa år kanske, ni som läser kursen nu, att nästa år så kommer säkert konferensen igen, och då kan man sitta och kika på den. Och vill ni diskutera den och titta på den, så får ni gärna haka in i den här JavaScript, Topic JavaScript taggen i Slack, så är det där vi sitter och diskuterar den. Vi har ju ett par studenter som är där uppe och hjälper till också och jobbar kring det där, Jesper och Rasmus, som ni säkert känner igen från chatten där. Så det har ju varit ganska spännande de här dagarna att lyssna lite på det, men vi har väl gjort lite annat också här parallellt. Vi har ju haft handledningar på campus. Mats har hållit en föreläsning den här veckan också om ja, det var ju om funktioner den här veckan. Ja, precis, att introducera funktioner. Mm. Det kommer vi ju fortsätta jobba med såklart, utan det, ja, det gäller ju även det som har tagits upp på de tidiga föreläsningarna. Men det var det som introducerades så att säga. I alla fall. Och den föreläsning som kommer här nu då, den kommer ju behandla array och objekt. Och sen nästa del av kursen, då kommer vi väl att försöka baka ihop allting på något lämpligt sätt. Det får vi väl se vad som händer under del två. Mm. Men det är ju några veckor till dess. Ja. Och funktioner som vi gick igenom i måndags, det har vi kanske inte riktigt kommit igång med på labbarna ännu. Utan den här, de flesta nu i kursen är ju att jobba mycket med Tiny Tunes just nu. Och den fokuserar ju inte jättemycket på funktioner, men däremot så använder man ju funktioner ganska så mycket i den, och jag har börjat inse mer och mer att det är ganska bra att förstå funktioner för att förstå lite hur det här fungerar med testningen och hur man kör sin applikation och sådär. Och jag spelade ju in ett demo här igår som vi la upp just kring hur man, alltså det går ju att köra sin applikation i Webstorm på flera olika sätt. Man kan köra applikationen eller koden man har skrivit genom testerna, eller så kör man applikationen så som den kanske är tänkt att köra sin skarp miljö, alltså man bara kör den rakt upp och ner utan att några tester inblandade. Och för att förstå det begreppet så bör man nog ha lite koll på funktioner, just för det blir mycket att man anropar en funktion och man returnerar någonting som testmiljön tar hand om från de här funktionerna.
Så jag tycker just funktionsbiten är ganska viktig redan nu, även om den kanske kommer på labbarna under nästa vecka lite mer. Det som du tar upp lite där, Johan, med att man ska förstå lite den här miljön som vi har. Du har ju spelat in rätt så mycket bra filmer kring hur man sätter upp den och så vidare. Ifrån handledningen och så har jag väl märkt en del att det är några som liksom upplever att det är så mycket runt omkring den här lilla koden som jag ska skriva. Och det kan vara svårt att se förbi det i början. Och en del undrar, ska man in och pilla i den? Och även om vi har skrivit lite att man inte ska det, så kan det nog störa lite i början. Men jag tror att det är första veckan när det kommer kännas konstigt. Och man får på något sätt försöka blunda lite för det och vara okej med att man inte begriper allting som står där. Sinom tid så kommer det nog ge sig. Ja, det där är ju lite hönan på ägget på något sätt. Och vi har ju diskuterat detta tidigare när vi tog fram kursen också, att på något sätt så kan man ju antingen välja att gå den här vägen att vi lär oss allting innan vi börjar göra i princip. Alltså att vi lär oss Git och verkligen har en kurs i Git till exempel, och sen har man liksom verkligen gå igenom utvecklingsverktyget grundligt och sen börjar man programmera i det här. Men problemet som vi har upplevt med det är ju att det blir ju en väldigt, väldigt tråkig och lång utveckling. Det tar väldigt lång tid innan man kommer till det man verkligen ska göra. Så att vad vi har försökt är att göra är att flippa det här lite så att man istället kastas in i de här verktygen, och bara, i början får man bara acceptera att okej, de här tre kommandorna, jag skriver de här kommandorna, jag förstår inte riktigt vad de gör. Det är helt okej. Alltså git clone och git push och pull och så vidare. Vi behöver inte förstå dem riktigt nu, utan vi bara mekaniskt lär oss ett arbetsflöde, och sen allt eftersom allting börjar sorteras in så kan man också börja förstå vad man gör där. För det är väl lite så vi har tänkt, eller är det någon som säger emot mig? Nej, så är det väl. Learning by doing. Alltså, vi måste sätta igång och koda om vi vill att det ska hinna så långt som vi vill att vi ska hinna i kursen. För då måste vi börja koda med en gång. Och som sagt, man försöker se bortom de här sakerna som ovidkommande. Egentligen, nu är det väl som så här, på handlingstillfällena så har det varit väldigt mycket frågor runt kring utvecklingsmiljön och Git och hanteringen av sådana saker. Det har inte varit så förskräckligt mycket programmeringsrelaterade frågor. Det dök väl upp lite sånt. Kanske då i den här veckan då, men det kommer nog bli mer och mer programmeringsrelaterade frågor. Det är jag fullständigt övertygad. Och de här sakerna som har med Git och annat att göra, det kommer att sitta i ryggmärgen helt enkelt. Så det känns inte konstigt. Nej. Det är ju jätteviktigt att vara extremt strukturerad i just det arbetet med Git. Att man, jag tror att man ibland kan drabbas av lite panik när man får lite felmeddelanden, och så testar man och nästan i desperation gör om eller kopierar in filerna från något kanske backupställe och sådär. Och då blir det ju ofta väldigt trassligt. Och så märker ni att ni hamnar i en situation och inte förstår hur ni ska ta er ur, så hör gärna av er direkt så att vi kan hjälpa er direkt när ni sitter med grundproblemet. För att annars är risken att man, speciellt om man hamnar i det där att man börjar kopiera in nya filer från något annat ställe och sådär, då brukar det ofta soppa till det ganska så ordentligt. Men jag tror... finns ju lite tips kring det där. Så fördelen med versionshanteringssystemen är ju att, alltså, du kommer aldrig förlora någon data så länge du gjort en commit på det. Då finns den där, hur mycket du än försöker förstöra det, så finns det där, så var inte så rädd. Läs felmeddelanden. Jag förstår att konsolen är ny för er, för många i alla fall, terminalen. Och det kan verka lite skrämmande. Du sprutar ut en massa saker som man inte förstår. Men ta lite tid och läs vad som står, så kan det ge rätt bra tips på vad problemet kan vara. Och sen det här, gör commits relativt ofta. För att så fort du har gjort en commit, då finns det slagrätta någonstans. Då kan vi hjälpa er att få tillbaka det. Men har ni inte gjort en commit, då kan det vara svårare kanske att lösa. Precis. Och erfarenheten säger ju också, det här är inte första året vi kör Git på något sätt och GitHub, utan det har vi gjort i, vad är det, 2 år nu i alla fall, va? Mm. Och de flesta brukar tycka att det är en tröskel i början, men sen när man väl kommer över den. Och jag tycker ändå, jag har märkt det på ganska många bara denna veckan, att man har kunnat fokusera på programmeringen nu och kunnat släppa Git-problematiken. Men om man i det här läget känner att man fortfarande inte har kommit igång och börjat labba och sådär, då är det verkligen hög tid. För att
tittar vi lite på var man kanske bör befinna sig nu, så bör man väl ja, under denna veckan ha färdigställt Tiny Tunes och kanske också kikat lite på, Mats, det finns väl en uppgift som du har gjort, den här triangeln. Ja, just det. Vad heter den? Right Triangle? Eller ja, typ? Den heter egentligen Triangle, säger jag. Det är lite svängiska, jag får ta igen på den på kursens webbplats. Ja. Men den är, det är ju en lätt uppgift, så tror jag i alla fall, om man nu har gjort Tiny Tunes. För det, i princip så är det den där samma sak som finns i kurslitteraturen bland uppgifterna som finns där, där det handlar om att man ska helt enkelt bara skapa en triangel av något slag då. Och fast i det här fallet så ska man returnera en sträng såklart, så vi kan testa det också. Men annars är den exakt så som den som finns i kurslitteraturen. Precis. Och där kan det vara värt att notera att ni jättegärna får gå in på och titta på den här laborationssidan nu under part 1. Vi har styrt upp den lite där nu och försökt liksom mer strukturera vad ska göras vilken vecka och vilka nyckelord och så här tas upp i varje labb och sådär. Behöver man saknas det väl lite fortfarande kanske som kommer, vi kommer fylla på här så fort som möjligt. Behöver man göra alla uppgifterna eller? Alla labbar, ska man göra alla? Egentligen ska man, behöver man bara göra de som man tycker sig behöva göra. Och vilka ska man då, hur ska man då veta vilka man kan göra då? Det är väl det lite som den här nya informationen som finns i anslutning till varje laborationsuppgift och skvallrar om, där det finns lite nyckelord och sådana här saker. Så är det som så att man är osäker på det här med arrayer, då kan man ju ge sig på de laborationsuppgifterna som innehåller nyckelordet och arrayer till exempel. Är man osäker på forloopen, då får man väl leta upp de laborationsuppgifterna som har med forloopen att göra. Men är man nybörjare på att programmera, alltså det enda sättet att bli bra på att programmera är att skriva massvis med program, och här har ni massvis med program som ni kan ta och skriva och öva er på inför examinationsuppgiften den första som igår den publicerades, var i torsdags, går torsdag. Precis. Och det är ju så kursen är uppbyggd nu. Vi har de här laborationerna som ni får. Det kommer ju ut lösningar, John har börjat publicera ut också. Det finns lite solution-repro, va, John, som man kan hitta på GitHub. Det stämmer, det ligger väl ett repro i solution då, som är förslag på lösningar. Det går ju naturligtvis att lösa på massor med olika sätt. Och det kan man ju alltid diskutera lite, men har man frågor varför så här kan man inte göra på det här sättet, så det är ju bara att diskutera på där. För som sagt, det finns ju flera olika sätt att lösa problemen på. Jag har väl fortfarande målet att försöka spela in lösningsfilmer också allt eftersom, så fort jag hinner i alla fall, till de här uppgifterna. Men laborationerna, där får man ju jobba själv, man får jobba tillsammans, man får testa och göra om dem, radera, ta bort, göra om. Alltså man kan jobba precis som man vill med dem. Det är ingen redovisningsplikt på dem överhuvudtaget, utan man kan säga att laborationerna är ju förberedande inför den här uppgiften som nu är publicerad från och med igår, den här examinationsuppgiften nu. Är det någonting att säga om den, Mats, examinationsuppgiften, om vi tittar på den? För bara kort kan man ju säga att examinationen består ju av en muntlig och en praktisk del, där den praktiska delen är det man gör inför det muntliga förhöret, och det ska alltså vara färdigt, den här uppgiften, den ska vara inlämnad innan man kommer och gör det muntliga förhöret. För att i det muntliga förhöret eller den muntliga examinationen, där kommer vi att eventuellt ställa frågor på den kod som du har skrivit, och har man gjort konstruktioner som vi känner, det där känns väl avancerat, då kanske vi frågar, ja, du får gärna förklara den här konstruktionen som du har gjort här och hur har du tänkt, och skulle man kunna göra det på ett annat sätt och sådär. Så att det kommer vara lite den typen av frågor, men även frågor kopplat till kurslitteratur, referenser och föreläsningar då givetvis. Mats, är det något att säga om uppgiften som ska göras? Där har man ju, ja, vad är det, knappt 2 veckor, vad, 1,5 vecka på sig någonting? Ja, jag kan väl bara säga det att det saknas ju lite teori då, som vi kommer ta upp här nu på föreläsningen på måndag, som just berör då objekt och arrayer. Alltså det är den sista pusselbiten då för att man egentligen ska kunna klara av den här uppgiften. Sen så finns det ju mer eller mindre avancerade konstruktioner som man kan använda sig av för att lösa uppgiften, och men det, målet är i alla fall hur som helst att hela uppgiften kommer på något sätt vara täckt, så att säga, av laborationsuppgifter som kommer att finnas att tillgå. Så i princip så är det som så att när man löser examinationsuppgiften så ska det inte vara någonting nytt.
Har man lärt sig baka bullar så kan man göra någonting annat än att baka, va? Eller, ja, det är ju någonting med muffins och jag vet inte vad John som du brukar dra där, men såklart är det inte precis exakt samma grej som finns i laborationsuppgifterna, men däremot så finns det liksom, ja, det är ungefär samma tekniker som man blir tvungen att använda. Precis. Och det kan vi väl säga också vad det gäller laborationsuppgifter, att det är ju fler på gång ut så att säga, och vår förhoppning är väl att få ut dem senast måndag. Vad som kommer gälla då för föreläsningen på måndag, array och objekt. Och gällande del 1 kanske ska sägas. Ja, precis. Ja, som kommer vara förberedande för examinationsuppgiften. Ja. Och som sagt, känner man framåt slutet på nästa vecka att man inte hinner göra alla laborationer, då kan ju tipset vara kanske att försöka sätta sig in och titta på våra lösningar på de här laborationerna och försöka förstå dem och parallellt lite börja med examinationsuppgiften. Nu vet jag att alltså det är jättesvårt att säga hur lång tid examinationsuppgiften tar, men man kan väl se det som en större laborationsuppgift, eller vad skulle man säga? Det skulle jag väl tro. Så vissa kan... det finns ju sådana delar av examinationsuppgiften som är lättare att implementera än andra saker. Det handlar ju om att analysera en array med massa siffror i, så ska man plocka fram lite statistik ur den där, som max och minvärden och vad det nu kan vara för någonting. Men det finns ett av de här sakerna som är lite mer komplicerat. Som nog kräver lite mer tid än de övriga. Så det finns delar som är lite enklare att göra och det finns andra som är något svårare att implementera. Men man kanske ändå bör budgetera att man lägger några dagar på den där examinationsuppgiften. Definitivt. Definitivt. Någonting jag tycker också kan vara viktigt att ta upp vad det gäller examinationen, eftersom nu så många är lite rädda för det här med verktygsstöd och Git och GitHub och så vidare. Alltså GitHub, WebStorm, terminalen, filhantering, allt det där är utanför kursen vad det gäller kursens examination, så att där får ni fråga på, vi hjälper till med allting, utan det som vi examinerar och det som vi kanske vill att ni själva ska jobba med, det är själva programmeringen för att lösa uppgiftsproblemet. Men vi kommer inte att på den muntliga examinationen fråga vad Git Commit gör och hur man jobbar med WebStorm eller något sånt där. Det går utanför kursen, utan vi fokuserar på examinationsmomenten, bara på liksom koden ni skriver. Ja, det kan man ju hitta då i kursplanen, att det är just punkt 1 till och med 7 då som vi tar och examinerar. Allt från datatyper och enklare datastrukturer till styrstrukturer, alltså for loopar och if-satser och vad det nu kan vara för någonting, funktioner, objekt och arrayer. Ja, finns det ju faktiskt med en punkt här, versionshantera programkod, Johan. Okej. Det hade jag lite dålig koll på. Något ska man nog känna till om det där. Så jag menar, är det som så att man inte har skickat upp sin lösning på GitHub, så är det nog kört att examineras. Ja, precis. Så kan man väl säga. Det är rätt. Men jag tror inte vi kan väl nästan enas om att vi kommer inte att ställa några frågor om Git specifikt. Nej, utan man får ju visa det liksom en handling istället, att man har klarat av att göra vissa moment. Hörde ni när vi var på Nordic förra året, och lyssnade vi på en herre vid namn Douglas Crockford som på något sätt inom JavaScript-communityt i alla fall är lite... Vad har han? Någon sorts gudsställning? Inte riktigt kanske, men där någonstans. Ja, man brukar prata om Brendan Eich som skapade JavaScript på 10 dagar. Det låter ju nästan som Bibeln det också. Men han och tillsammans med Crockford är väl på något sätt några av de gamla som, ja, skäggen då, som har betytt ganska mycket för JavaScript-communityt i stort. Och vi har ju gjort som så till föreläsningarna nu, alltifrån föreläsning 1 till 3 tror jag, så har vi länkat in referensföreläsningar med just Crockford. Det man kan säga om dem är att de kan i vissa fall på vissa delar kännas ganska avancerade, och jag tycker när man tittar på de referensföreläsningarna, jag tycker absolut att alla bör titta igenom dem. Men man ska inte känna sig stressad om man bara förstår 10
10-20% av de här. Förstår man de 10-20% så är det jättebra, utan man fokuserar på det man förstår, för att i vissa fall så tar de upp lite avancerade koncept, men det som är bra med dem också är att de tar upp sådana saker som vi inte nämner på föreläsningen och som i vissa fall kanske inte står i kurslitteraturen heller, så att jag tror att man kan ha mycket behållning av dem. Har man programmerat mycket innan så kommer man ha jättestor behållning av dem, skulle jag tro. Är man helt ny så kommer man att ha en viss behållning. Vi kommer inte att vara så taskiga så att vi kommer att ställa en massa frågor på det liksom mest avancerade som de pratar om i de föreläsningen, utan vi fokuserar ganska mycket på litteratur och föreläsningar. Men jag tycker absolut att man ska titta igenom dem. Har ni gjort det? Ja, sätter jag på podcast. Precis, en gång i tiden, inte den här veckan. Nej. Jag har nog tittat igenom dem. Jag tror inte att jag ljuger om jag säger att jag har kollat på dem 5 gånger var eller någonting. Men jag har så dåligt minne så att jag behöver göra det där varje år. Ni har lite bättre minne än mig. Mm. Vad han sa. Har vi något att säga om miljön här, arbetsmiljön för samtliga? För vi jobbar ju lite på campus med det här. Vi kan väl börja med det bara lite kort, att för er som läser på campus. Det här är totalt ointressant för er på distans, men ni får hänga med ändå om ni vill. Men läser man på campus så har vi ju nu identifierat och sett att väldigt många sitter med bärbara datorer precis som det var tänkt. Väldigt få sitter och arbetar på de Windows-maskiner som vi tillhandahåller. Och det gör ju att vi i sal 112 har börjat testa det här med att sätta dit en USB-docka. Så att har man USB 3-datorn så pluggar man bara in USB-kabeln. Och efter att ha installerat en drivrutin sen får man upp skärmarna och tangentbord och möss och allting. Så att, och nätverk och hela allt. Och de som har testat så har det fungerat jättebra för. Så vårt mål är väl nu att börja utrusta salarna med detta ganska så rejält. Alltså kanske 112 så har vi väl att vi nästan tömmer på vanliga datorer och bara ser till att ha den här typen av arbetsplatser. Så sitter man med bärbar dator så räknar man att inom en snar framtid så kommer 112 att vara ett väldigt trevligt ställe att sitta och jobba på med bärbar dator. Vi kommer att spara stationära datorer också i vissa salar och kombinera det här. Men det verkar som det funkar. Jag har testat, Jakob, du har testat också, va? Man måste ju dock ha USB 3. Ja. För att det ska fungera. Mm. Det går tyvärr inte att göra någonting åt det, för det är för låg bandbredd på USB 3. På distans så, ja, då har ni ju er egen miljö såklart. Men det jag tycker har varit lite positivt är att diskussionerna i Slack har kommit igång riktigt rejält, och det är någonting vi inte har upplevt med tidigare distansstudenter, vilket vi tycker är jättebra. Givetvis är det som så att tidigare distansstudenter också haft diskussioner, men de har förts på ställen där vi inte har haft någon inblick, vilket har gjort att vi har haft svårt att möta liksom förändringar i kurserna. Nu kan vi ju titta in och se vad ni tycker och liksom spela in demon baserat på liksom vad har man problem med. Så att även om vi inte hinner svara på precis allting i Slack, för ibland är man borta en förmiddag så kan det ju ha rabblat på en par 300 rader där, och det har vi tyvärr kanske inte alltid tid att läsa i kapp. Så får ni inget svar från oss så får ni ställ frågan igen. Men ni har ju varit jätteduktiga allihop att hjälpa varandra, och det är ju lite det som är syftet här, att ni hjälper varandra att svara på de här frågorna. Så att vi inte behöver svara på precis allting. Men jag lovar att vi läser samtligt. Alla sitter och skummar igenom de här flödena, vilket gör att vi får en bra bild över hur ni ligger till, vilka problem som finns och sådär. Och vi försöker givetvis svara i så god mån det går, men ibland är det lite svårt att hinna med. Vad säger ni andra om Slack? Jag kan bara säga samma sak. Jag tycker det är jättekul att det förs liksom diskussioner, och de som har programmerat tidigare och kanske har lite lättare för det här verkar hjälpa till på ett väldigt bra sätt, och det är bra ton på det hela, vilket jag tycker är jättebra. Så all cred. När det gäller programmering så är det ju så som vi har sagt många gånger, att det finns ju många lösningar på problemen, och på det här sättet så kan man alltså se många olika lösningar, tror jag, för att ni kommer ha massvis med olika sätt att lösa det på, och då kan ni få en inblick i hur någon annan har löst det och kanske dra lärdom av det. Så att, ja, jag tycker att det verkar fungera jättebra. Jag tycker tonen också i samtalen är bra, ingenting att reagera på där, så att det är kul att det fungerar, att det används aktivt.
Ett tips kan också vara att om man vill ställa en semi-privat fråga, för jag får, jag vet inte hur det är med andra, men jag får väldigt många frågor skickade till mig på Slack privat, då som privata meddelanden. Men ni kan ju också när ni skickar privata meddelanden, om ni vill, så kan ni skapa en grupp. Så ni skapar en grupp med mig, Jakob, John och Mats. Och gör ni det så kommer det meddelandet till samtliga, så då kanske det går lite snabbare att få svaren om ni bara skickar till mig. Kan vara tips, så får ni andra ännu mer. Jag vet inte hur, om ni har fått jättemycket. Men... om man ättar någon, alltså skriver namnet med, alltså skriver snabel av först och sen vårt användarnamn i Slack. I ett vanligt meddelande som man lägger i ett DV021-kanalen, då får vi också en lite mer påminnelse än just bara den här i flödet som man kan missa lätt kanske, om det är något specifikt ni vill fråga oss. Nu märker jag att ljudet i Skype här börjar krappa ihop lite, så att vi har pratat för länge skulle jag tro. Jag tror att ni hör det utåt här. Jag vet inte om ni hör det, Jakob, John, Mats, men det är något på min inspelningssida här som inte orkar med mycket mer, så att vi har snart pratat en halvtimme här. Vi tänkte väl försöka hålla det under halvtimman här framöver, men jag hoppas att ni gillar den här formen på att vi kanske kör ett sån här sammanfattning någon gång i veckan. Ni får jättegärna kommentera det på Slack vad ni tycker, så att säg vad ni tycker där, så ska vi göra samma sak nästa vecka i så fall, och då blir det kanske ännu kortare, för då behöver vi inte prata så mycket om laborationerna i allmänhet, utan då kan vi mer fokusera på just den veckan som har varit. Vad ska du göra i helgen, John? Ha det bra. Spela Tottenham. Yes. Titta på Tottenham, ja. Just det. Ja, jag ska skriva föreläsning 4. Se där, måndag va? Jag hoppas det går bättre än vad du brukar göra för Tottenham. Ja, tack för den. Och jag och Jakob kanske sitter och filar på lite grafik till... till sändningen av den här föreläsningen. Jag tyckte det funkade jäkligt bra som vi körde sist. Vi hade lite problem med ljudet bara, vilket verkar vara ett genomgående problem, hör jag. Men vi kanske har kommit under full med det där på måndag. Så testa gärna och titta på oss via Livecoding TV, är väl tipset. Så får vi se vad ni tycker om det, om ni inte har testat på det ännu. Ja, okay. Ett tips som vi hinner med innan det dör här. För det är många tycker som har undrat lite, de tycker just när det gäller miljön att det, jag vill testa lite enkel kod. Jag tror säkert Mats har nämnt det och sådär i föreläsningen, men att ni har ju alla installerat Node.js, så att skriver man bara Node i en terminal så kommer man in i en konsol där man kan skriva JavaScript-kod, alltså kommando för kommando så att säga. Så vill man bara testa någonting, okej, jag vill skapa en sträng och jag vill se vad som händer när jag kör någon substring eller något sånt här på den, så är det, kan vara lite bökigt att göra det inuti Webstorm, kan jag tycka ibland. Man bara vill köra en liten del av en kod eller något sånt där. Jag brukar ha en extra JavaScript-fil som jag bara högerklickar på, som väljer jag kör i Webstorm, så kommer det ut i konsolfönstret så vackert så. Om jag har gjort rätt, det vill säga. Bra. Det är kanske någonting man kan ta och visa på någon föreläsning. Ja, precis. Vem vet. Precis, eller så spelar Johan in en film. Ja, jag börjar få in vanan på det nu, så att det ska nog gå bra. Ja. Hörde ni, ni får ha en trevlig helg och vi ses på måndag, va? Ja, det gör vi. Gött. Ha det bra. Hej då. Hej.